Men vi väckte dem strax innan klockan 4. De här? Natten till tisdagen då. Och påbörjade en oannonserad utbildningskontroll till lika slagprov. Och hade en tungt inledande fyspass. Och sen så fick de tvaga sig under tidspress. Och därefter ställde vi upp hela kompaniet och började visitera deras utrustning. Syftet med utbildningskontrollen och soldatprovet var ju dels att testa de värnpliktiga, se att de har erhållit tillräckligt goda soldatkunskaper och att de kan genomföra ett kompetensprov, att de kan göra upp eld, att de kan koka vatten på kort tid och att de kan vidta rätt åtgärder även när det är mörkt ute, när det är kallt, det är brist på mat och de har lite sömn. Som ändå var det här också en prövande övning. Alltså vi vill ju testa de värnpliktigas uthållighet och förmåga att kunna hålla modet uppe och ha en god känsla av gemenskap och samhörighet på kompaniet även när det är väldigt tufft och det grinar illa i ansiktet på honom. Läget då? Jo då, men det är bara bra. Aldrig mått bättre. Kan du berätta lite kort om natten? Men vi låg i van, försökte sova i van och vi blev påskjutna en hel del. Krig hela natten. Det var kul. Sen när vi väl hade fått upp allt och blev klara och tänkte att nu får man vila lite, då började de skjuta. Då var det bara springa och panga tillbaka. Det var liksom, rushade mot världen. Och då är det, vi blir påskjutna igen och igen och igen, så de måste köra växelvis fram och tillbaka. Ja, man fick ju ta några pauser hela tiden, så man fick ju skjuta emellan, ja, sätta på sig ett plagg pauser. Och sen skjuta igen. Och vi har ju trevligt, och det regnar inte. Nej, det kan man alltid vara tacksam för. Ska vi inte jinxa? Så. Nej, men här sitter vi. Ja, men det stod ju typ att det skulle regna idag och imorgon, så vi hoppas ju inte att det kommer. Minuter börjar nu. Övningen börjar. Tack. Det kanske dör här nu, jag vet inte. Det är bra, närmar sig kasern. Det känns bra. Så vet man aldrig vad de ställer till med för att göra det jobbigare. Nu stiger upp till höger. Kompani, gej! Akt! Vankare, Sveakompani, enligt order. Ni har genomfört prövande moment i soldatkunskaper. Ni har genomfört prövande moment i strid. Ni har genomfört prövande moment kopplat till ledarskap och hur jag är i min grupp. Känn en stolthet över det ni själva har åstadkommit här under de här prövande dagarna. Övningen är inte slut.
Fenriken, du återtar befälet. Gå mot nästa uppgift. Ja, Fenriken. Svea kompani, vänster. Upp! Framåt! Arsch! Kompani gör halt på enklaste sätt. Vi börjar med att rätta inpackningar på gräsytan bakom er och förstärk på klädseln, ta av stridssele och era klockskydd. Jag tror att vi kommer gå igenom kultur, historia, litteratur, svenska, matematik och försvarsmaktskunskap. 91 frågor, för godkänt krävs 80% rätt. Det vill säga 74 poäng. Det har säkert ont. Majoriteten är nog trötta. Många är hungriga, blöta, luktar skit. Vissa kanske är arga, vissa är less. Vissa kanske känner sig klara, vissa är taggade på mer. Attityd, Svea kompani! Attityd är avvändning! Bra! Fyra marschkolonner i den riktningen, uppställning. Kom igen! Hörsnet med barn, sluta packning! Kom igen! Bra! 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 Kom igen nu! Sista kraften! Bra! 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 Kör till smärta! Snart på vila! Alla ska göra det! Kom igen! Du klarar! Urslöjtnant Svea kompani enligt order. Jag tar befälet. Goddag Svea kompani. Goddag urslöjtnant! Du har just nu påbörjat din militära utbildning och är en del av försvarsmakten. Jag erinrar dig om vad detta innebär. Det svenska försvaret garanterar Sveriges oberoende och fred. Det ska värna vår demokrati, vår självständighet, vår frihet att själv utforma vår rättsordning och vår kultur. Som soldat i försvarsmakten är du utvald att försvara vårt land och att tjäna freden. Din insats är viktig och den behövs för Sverige. Jag välkomnar dig till försvarsmakten. Svea kompani. Var det? Ja, bra. Ja, men det är inte något. Jag har inte ätit. Det var en sak bestämde. Mycket, mycket bättre.